Det första var att jag fick frågan om jag ville bli ledare. Och då kände jag mig väldigt privilegierad och stolt. Mitt friluftsintresse har alltid varit jättestort. Efter att jag hade varit med om så många fina upplevelser så kände jag att jag ville ta mitt friluftsintresse till en annan nivå. Mitt favoritintresse är att åka skidor och vara ute i den fina naturen. Jag är ledare för att kunna dela med mig av min kunskap och glädjen jag har till mitt intresse. Jag ville bli ledare för jag ville ge tillbaka det jag hade fått när jag kom stapplande på skridskor i grupp 5 och ville åka skridskor. Jag har varit TV-ebbare hela min uppväxt och redan då så tänkte jag tanken att det hade varit skoj att verkligen få hänga med en barngrupp och lära dem allt som är skoj med att vara ute. Det är så härligt att följa dem genom åren. Jag vill ge tillbaka och vidare det som jag fick av mina ledare. Friluftslivet är viktigt. Det är ju nästan en demokratisk rättighet. Vi vet att naturen gör oss starkare, gör oss friskare och gör oss bättre. Där ska ingen exkluderas. Naturen är för alla. Jag ser hur glad folk blir. Barn och vuxna är glad de blir när de cyklar i skogen. Och att kunna göra det utan krav. För upptäcka platser som jag aldrig varit på, ingen annan har varit på. Och tillsammans sitta och diskutera och prata på kvällarna det man har upplevt under dagen. Det är magiskt. När man är ute tillsammans med andra så ger det en dubbelt eller ännu mer. Man ser en sak själv medan andra ser något annat. Hur glad de blir när de tar sig över ett hinder som de inte har lyckats förut. Att se dem göra sin första sväng, våga åka liften själv och framförallt att stanna. Man får samverka med sina ledarkollegor och skapa någonting ihop. Det är ju jättehärligt. Att uppleva att människor som kommer ut, som kanske inte har varit ute tidigare, ser deras glädje i deras ögon, det är verkligen guldvärt för mig. Nu vill jag utveckla min ledarskap genom att vara ute. Jag vill uppleva. Det finns alltid någonting nytt och man vet inte riktigt vad det är. Jag vill fortsätta utvecklas i mitt ledarskap, framförallt att få med fler kvinnor på isen och att få fortsätta växa och växa tillsammans med andra människor. På utbildningar. Man får tillgång till enormt många jätteduktiga ledare, både i ledarskap, men i friluftsliv allmänt, men också i cykling, i mountainbike. Fåglar, växter, flora och fauna i naturen, och karta och kompass, och hur naturen är uppbyggd, det är oändligt. Tillsammans kan vi hjälpa ännu fler att komma ut i naturen, och sen rent personligt. Det är helt fantastiskt att komma ut och vara ute med sitt barn. Och kan vi lära barnen vid en tidig ålder? Då spelar det ingen roll om de är med oss senare i livet. Eller om de är med någon annan organisation eller själva. Vi har gett dem den förståelsen för vad naturen är och hur fantastiskt det kan vara att vara ute. Jag vet inte riktigt var det tar vägen. Men så länge jag gör det jag brinner för så vet jag att det kommer att bli kul och jag kommer att utvecklas. Och så länge jag lärer så kommer jag utveckla mig själv. För mig har ledarskapet öppnat så många fina nya dörrar, så jag är superglad att jag tog det steget.